The Jinx. Hallå, hallå! Hoppididio! Och välkomna till Sky Factory med mig, Jinx. Och jämte har vi Disco Bjorn. Hello! Och om man kollar på mig här, jag har en Enderman ansikte med mina glasögon som jag har på mitt skin. Och det ser ut som, det är ganska passande för det ser ut som, du vet, om man är en gammal gubbe eller tant eller sån där, så har man alltid glasögon länge ner på näsan. Ja, just det, ja, just på näsan där, ja. Ja, så ser jag ut. Ja, underbart. Du ser ut som en cool liten ung hen. Nu börjar det regna med fasen! Ska vi sova? Det kan vi göra. Vi kan bara sova på natten. Det är inte en natt. Nej. Då kommer ju mobsen och spana här. Du, vet du vad man kan göra? Nej. Man kan köra options, music, sound, weather, off. Så. Options, music and sounds, weather. Ah, nice. Mm. Och sen kan man få bort... Du blir inte kissenöd längre. Sen kan man gå in options, video settings och sen kan man ta details, tror jag. Och sen kan vi ta bort particles, va? Particles, ja. Vad har vi den? Oj, så. Where's the particles? Options, video, particles. Det ligger under brightness. Ja, men jag kör ju opti... Ja, då är det ju... Då är det ju optifact alltså. Other... Bla, bla. Skitsamma. De får vara där. Nej, men nu är det borta. Nej, där är de ju. Ah, just det. Vi är ju under trädet här. Någon, inte jag. Jag vet inte. Jag ska inte säga några namn. Det är inte jag. Hade planterat en rubber sapling. Och det var riktigt tur att du inte... Den personen planterade en rubber samplings av den andra typen. Ja, jag vet inte riktigt vad det var. Jag tog en av de här. Vad är det som låter? Wow! Där är han. Nu börjar min natt. Det börjar min natt. Ja, men han jag ligger. Jag lägger mig. Jag ligger med dig. Oh, bra. I'm sleeping with you. I'm sleeping with me. Den andra hade ju blivit så sjukt. Den har ju pärat mobfarmen. Det är den här World Ship. Den är inte. Mm-hmm. Det här är någon Mega, tror jag. Eller Sacred. Och det är ju hur mycket mob som helst där uppe. Yes. Jag zoomar in med Optifine nu. Och varenda gren har det. Wow. Är det mobs. Oh, fan vad coolt. Och en sån Steve. Ja, jag tänker inte klättra upp i den här. Pilbåge? Kan vi fixa pilbåge? Ja, string har vi. Jag har en båge här. Infinity, va? Har vi det? Mm, vi behöver bara en jo, men vi har rätt mycket iron du, också. Du, vi har ju pilar här borta. Har vi många pilar? Vi ska se det. Ja, just det. Vår mobform är ju ganska... Ja. Vi har ett par stackar. Vi har också typ en 55 ingots liggande som smälter. Oh, vi har så mycket skit här så det är sanslöst alltså. Oh yeah. Du, ja, det kolla här då. Kolla här ja, då. Kan man ta på den? Hello, Paws. Hej, Paws. Hallå. Vänta lite. Aj, vänta. Jag ska ta och hitta... Åh! Oh. J-Bams. Bacon Donuts. Oh. Jag tänkte vi skulle ju hitta... Vad heter han? Han som kör med pass. Vintage Beef. Vintage Beef. Är han med här idag? Nej, jag hittar inte. Men du? Ja, nu är det julafton. Det är julafton. Men först, innan vi gör det. Mm. Vi behöver göra en, två, tre. Har vi något trä? Ja, tror jag nog. Ska vi hugga lite trä? Men du, jag har en sån här lumber axe. Ja, men vi behöver inte hugga ner den här stora, men de här små kan vi hugga ner nu. Så vi får jag vill platsa. Se hur det funkar när man hugger ner, för att den tar ju hela trädet. Ja, fast den här kommer nog ta i tre steg eller någonting, tror jag. Jag vill prova. Nej, don't do it. Jag vill ha det trädet där. Det kan bli spawn när vi börjar fighta sen. Okej. Okay. Oh shit, en creeper. Ramlar ner? Ja, han dog. Bra. För vi behöver lite trä. För jag ska göra sån här soundmufflers. För den låter alldeles för mycket där borta.
Men du, jag hade trä här förresten. Här. Ja, jag har trä. 14 också. Rubbers. Vad tog de? Så. Vad tog de vägen? Fick du dem eller? Vilka? Där, laggigt. De tog tag innan och komma ut. Så, sound muffles. Nu, häng med borta, nu ska få höra att ljudet försvinner. Jag bara skjuter ner. En zombie. Eller boom. Vad har vi de andra maskiner då? Ja, de här för ja, de här, jo, de... jag har ändrat någonting förresten. Kan du komma ihåg vad? Låter den här? Nej. Har den någonting inte i sig fast? Nej, men den bränner ju inte just nu. Men ljudet ska ju försvinna ändå. Ja, men den är inte igång. Den kan ju inte försvinna om det inte är ljudet, om den inte är igång. Ja, men jag har ljud på dem. Ja, på de här, ja. Pulverizer säger jag en ljud, ja. Där har vi kolet, där. Här har vi lite mer kol. Så jäkla mycket kol och allt som jag har. Har du kola, eller? Mm. Den här, det finns sån här furnace generators istället. Den är nice. Den är fin. 40 RF ut. Är du sugen på lite lådor? Mm. Eller påsor? Påsor, ja. Det är påstående. Det är påstående, jo. Påstående. Essence, Magic Essence har vi också vi kan leka med sen. Ja. Jag öppnar lådan. Vänta lite. Är det en påse? Vad ser du där? Raw rubber. Var är du? Där är du. Jag ska ju hämta lite påse. Saplings. Ja, jag har några stycken så hämtar du några du med. Mm. Vilken nu blir det... Vad sa du? Vilken tar du på bacon? Tar du Epic, Legendary eller... Ja, jag tar alltihop. Jag har tagit både Epic och Rare. Har vi Legendary med? Det finns Legendary också, ja. Du, jag skulle ha lite bacon med. Om vi har det. Det finns någonstans. Översta finns det på bacon. Där har bacon. Secret Uncommon. Robert Sapling, där har du en sån. Här har vi ju. Oj, oj, oj. I'm good. Come on, uncommon. Look how good I am. Oj, om jag skulle explodera här nu eller skulle komma en mobb och explodera, då skulle jag dö ganska bra. Men Ardite, ja. Ardite. Den tänker jag kasta ut. The freaking world. Fly. Nej, den är inte rolig. Kör du Merillis nu förresten? Ja, det stämmer. Ja. Vad har du för klocka på dig då? 8 minuter. 8 minuter, det är ju perfekt för att sätta igång min klocka nu. Det är inbyggt, men det är ju klart det är bra. Ja. Men alltså, vi får kistor och sånt. Det här är ju helt sjukt. Sjukt. Nej, vi får mycket olika grejer här. Mm. Och lite common också, bara för det, för de kan nog vara roliga också. Ska vi öppna lite nu då? Ja, nu kommer I need some food, nämligen. Ja, okej. Okay. Jag är hungrig. Open them bacons. Yes. I'm opening... Jag ska slänga ut en sån där. Så. Vi har någon kista vi kan lägga sakerna i så här, bara för att... Ja, det ska vi göra ju. Du, jag har en sån... kista här borta. Jag har en diamantkista. Ja. Ja, just det. Stopp. Mm. Vi lägger looten där. Ja. Yeah. Och detta är bara en del av alla lådor vi kommer få. Hur yeah. många lådor har du tagit nu? 1, 2, 3, 4 många. Jag har 18, 26. 26 stycken, varav 2 stycken är epic. Plus 3 stycken bacon. Så jag börjar med baconen. Jag med. Ja. Oj, jag har inte utrymme för dem. Look at my horse. My horse is fantastic. Ska jag lägga här nere så lägger du det uppe? Ja, okej. Okay. Ja, det kan vi göra. Så då fick jag med dig på den? Ja, jag tror jag har ju... Oj! Kolla här! Ska jag öppna en common då kanske? Ja, jag öppnar upp alla mina... jävlar, 30 stycken kokta pork chops. Alltså, det... Jag har ingen food längre. Har du ingen food? Nej. Vadå? Alltså, jag har inga bacon-lådor. Nej.
Du, du kommer en akta dig. Ja, men han dör sen. Don't look at his face. He can get angry then. Det här, ska vi se, den är ju annan. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jag sparar mina epic till sist. Ja, det här var common tror jag tog. Nu kör jag en rare. Oh. Jag fick en enchantbok med... Oh! Infinity och Projectile Protection 4. Ja, vi har en 3-4 sådana liggande. Mm. Sen fick jag en Vibrant Alloy med från Ender IO. Ja, ja, men de är nice. Coolt. Vad fick du för något? Ja, det ligger uppe. Jag har fått lite här. Oh, Ender. Oh, Dark Steel. Vi kan bygga... Oj, vad det här Redstone var Alloy. Coolt. Den... Hold shift! Du! Ja? Jag fick en The Ender-svärd. Ja, men den har jag också fått innan. Den är flummig. Du, kolla här nu ska vi se. Jag har dödat The Enderman där. Vad tänkte du? I'm rooting for you. Oh, nice. Två slag och jag fick en sån. Oh, yeah! Så jag lägger in den där då. För den fick jag inte härifrån. Nej. Men Gunpowder och den behåller jag själv då. Jag lägger den här. Jag lägger den här så länge då. Vad fick jag mer för något? Jag fick jag dem där i. Kol. Nej, ingen aning. Vibrant. Där är uncommon här. Här har man ju såna igen. Alltså en mega bucket. Mega rubber saplings. Aj, aj. Jag fick en The Ender till. 6 lapis lapussi och en iron leggings. Sa det igen? Ja. Och så fick jag 3 stycken ender lily seeds. That pussy. Aj, shit. Så kan jag inte göra, nej. Jag fick klicka in och så hamnade den ju på din. Jag stackar ju med din vibrant. Ja. Också. Och en iron helmet. Det här är ju så coolt så det är helt sjukt. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Pantalones. Jag fick ett par dark boots. Anvil upgrades. Vibrant crystals 10 levels och flippers lille pad plus 10 levels. Dark boots, coolt. Så fick jag 3 obsidian och lite rail. Jag fick en The Ender. The Ender. Ja, samma som du haft. Okej. Okay. Vad har vi här? Har vi sån quartz. Vi har järn, byxor och lapis lapislazuli. Oj, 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 här har vi ett par dark boots till. Nice. Oj, oj. Iron boots och en division sigil. Den ska vi göra med några dagar. Ja, sån har vi ett par stycken nu också. Vi behöver en gris för att fixa det. Ja, okej. Okay. Men ja. Jag fick såna glasögon som du har. Ja, ah, cool. Och så. Det här är lite rustningar skit med. Nu börjar vi epix lite här. Och jag fick en sån till och en mega rapid sampling still. Jag har fått 3 såna svärd. Ja, okej. Ja, jag fick lite, jag har fått 3 stycken sadlar nu. Sadlar. Också en samma, det är samma bok som du också fått här med Projectile och Infinity. Det är kanske... Jag tror det är en satt liksom att du har möjlighet att få just den. Ja. Så att diamant har jag fått 3 stycken totalt nu. Det... En Packrats World Chips. Sacred Rubber Saplings. Den kastar vi nästa. Nästan ja. Så vi skulle kasta ut alla dem direkt. Ja, det gör jag direkt om jag får en. Yellow Snowflakes Head. Och ett par byxor till. Och där har vi en sån. Du är lite lådor kvar. Åh, 9 redstone. Jag har 4 kvar här så. Ja, du får sådana av mig snart. Ja, det är bra. Åh, lily seeds. Har du några lily seeds? En har du. Jag fick en när jag fått, men jag fick en name tag då. För jag har faktiskt en liten som jag tänkte göra på Maera i förra säsongen. Med lily seeds, men jag behöver 81 stycken. Oj. Och kan vi få det och lite andra grejer så kommer vi få oändligt mail.
Ender generator. Den kommer liksom producera el för att kunna driva sig själv och ladda energi. Interesting. Mhm. Oh, emeralds, mega rubber samplings. Nice. Nu börjar min, den är så full min. Nu börjar den gå in på dina. Nej, de där var inte dina. Har du några kist eller såna påsar kvar? Två till har jag. Två till. Oj. Quartz. Men det är det här, man får de här staff of traveling. Du har inte fått en sån. En. Jag ska säga uppe i nästan en hel rad sådana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken. Och där har vi rail kan vi lägga ihop. Det känns som det är väldigt mycket rustningar. Ja, men du ser ju vad man kan få allt vårt järn ifrån. Det är ju bara lägga in och smälta dem ju, så har man ju. Ja, precis. For days. Mm. And days. Indeed. Så det är mega sacred kompass. För det går ju ta. Jag visar här nu. Så folket. Ja. För då är det bara liksom att slänga in de här. Och så smälter man järnet. Och så får man järnet här. Så här har vi 55 ingots redan. Mm. Jag tror det var någon som undrade hur vi kunde få två stackar järn. Och det är precis så vi har gjort. Ja, det är ju sjukt lätt. Det är sjukt är det. Man ser, bara kolla hur mycket vi har kvar där borta. Det kommer ju nya hela tiden. Så vi. Ja. Men vi har ju en barrel med rares liggande. Ska du ha lite påsa? Ja, jag ska bara kasta bort den här sacred rubber. Oh yeah. Som låg på din nivå där. Du, de ramlar ner. Den här trädet är ju en mobfarm i sig liksom. Det är det. Det är ju det. Du fick tre påsar där. Ja, tack. Oh, inget ovanligt det här faktiskt. Lismok. Nu ska jag se. Vad fick jag? Lapis, Staff of Traveling och Mega Rubber Saplings. 4 stycken. Rails igen. Jag har fått smoke. Alltså, jag har fått jättemånga sadlar. Du har fått en enda sadel. Nej. Vad fick vi här då? Oak sapling. Jag skulle vilja haft det där stora. För det finns ju ek också som är. Så här worldship eller? Nej. Nej, det är ganska stora träd. Men de blir jävligt snygga. Ja, okej. Okay. Lily seeds! Nu har inte jag utrymme längre här nästan. Det lapis. Ja, de där Staff of Traveling kan vi också kasta bort. Ja, vi har så många av dem. Det räcker ju med liksom en var kanske och sen en extra. Nu har jag slut på dem igen. Så att nu tror jag att vi får börja smälta ner saker. Du, där har du en epic luttag. Jag öppnar min nu. Nu öppnar min. Upp! En quartz. Fy fan vad dåligt. Var det allt? Jag fick en Iron Horse Certus Quartz Dust. En enchant bok igen. Gissa vad som är på den. Ja, det är samma för innan. Och en Division Sigil. Så här ser vi ganska tydligt vad vi kan få för någonting. Jag har fått 2 Iron Horse Armors. Alltså det är många ingått i sådana. Ja. Ja, det är häftigt är det. Och så vi springer hit bort igen. Och så kollar vi vad har vi fått. Vi har 17 stycken vad heter de? Rare loot bags i som bara ligger. Och den mega rubber så jag kastar ut dem. Men de här common och sånt, de ger ju typ diamanter och sånt också ju. Ja. Mm. Det är bara att de inte ger. Varför? Aha, de är ja. Jag plockar lite rare här igen. Tänkte jag inte smälta. Oh, du! Kolla, kolla där! Gud, vad rädd jag blev. Kolla uppe. Holy shit, ja. Chaos chunk. Kan du ge oss något kul? Jag missade han. Igen. Jag har ingen. Fan vad mycket han har. Ja, du bara slår på han. Där. Ja. Jag slår med mina string. Elborat style. Ja, Elborat. Du, legendary loot bag. Har du det? Japp. Oh. Notch apple, oak saplings och quartz. Vad sa du? Notch apple? Ja, det är golden apple menar jag. Aha. Notch apple är ju om du har 4 guldblock. Eller guldblock runt äpplet istället. Jaha. Då får du ett notch apple och då får du mass med sådana här, vad heter det? Ja. Subscribers.
Nej, inte subscribers, men vad fan heter det? Om du tar en potion så får du en... Vadå, en health eller vad? Ja, du kan få liksom extra health. Ah, skitsamma. Ja, du menar såna extra hjärtan, ja, eller? Ja. Alltså det här, man kan ju sitta i dagar och dagar och dagar bara. Du, vi har hur mycket som helst. Åh, vi fick guld! 2 stycken. Och en kompass. Ja. Åh, men du. Om vi tar... Har du tagit järnen som ligger här i? Nej, det har du inte. Ja, jag har tagit lite. Tagit lite rustningar så har jag gjort för att bränna. Kan man inte göra så här? Är det inte klocka i mitten? Men karta menar du, eller? Nej. Mm. Hur gör man en kompass? Hur gör man en klocka? Är det guld eller va? Klocka, ja. Guld, just det. Det kan du faktiskt kolla. Ja, vad heter det nu? Ja, not enough items. Ja, men jag tror det är 4 guld. Så då. Och de här sadlarna tycker jag att man ska sadla om dem. Och en waypoint kompass. Oh. Interesting. Ja. Vad gör man med den då? Förmodligen kompass till waypoint. Det är från Bibliocraft. Oh. Du har inte alls det jag ville ha. Vilket mög. Men jag tar lite sån här rustning och smälter ner. En sån här common, man får ju saker som de här dark steel och sånt som är... Ja. Kanske inte så ankommen för, vad ska man säga, om man kör vanligt. Ja. Men här i Sky Factory är det ju ganska... Waypoint, ser jag någonting med den här? Nej, ingenting. Redstone alloy liksom. Det är nog bara sån här. Har du Björn? Mm, the jinx. The Jinxmeister. Du har ju en sån här legendary då. Ja, öppna, öppna. Öppna. Ska vi... Oh! Öppna, öppna. Jag ska bara se hur vi ska... Jag vill ha lite utrymme att kunna visa vad som faktiskt kommer i den. Dark boots. Topp. Så, oj. Ja, ja, bra. Sorting for the win. Mm-hmm. Då ska vi se. Lägg dem på sista raden. Ja, den här är jättefin. Jag väntar. Säg ingenting, bara empty map. That's it. Nej. Uh-huh. Du skojar. Nej. Jag vet inte om jag har tagit den innan. Men jag vet inte. Annars hade jag tömt den innan att jag öppnat och tömt den, men det är vad jag fick i den. Finns det någon mer sån här då? En annan här. Anvil upgrades. Flippers. Flippers. Och du, vi har enderpärl och så det räcker i alla fall. Mm. Det är 3 stycken där har vi och massa på andra stans med. Ja, just det. Det ligger vi in the farm, ja. Yeah. Yes. In yes, the farm. Yes. Så vad är nästa? Nu kommer en annan snubbe här. Mm. Vem är du då? Han gick igen. Han var inte intresserad. Nej. Vill han inte prata? Du här. Du. Det trillar ju ner lootbags från de här i trädet med. Japp. Yep. Mm. Så jag ska ta han. Sen avslutar vi. Han kommer en lootbag. Alltså du, vi har 162 ingått inne i vår smältery. Har vi det? Nu. Den har är full. Det? Den är full. Kolla! 162 ingått så det, vi måste tömma ut, va? Japp. Yep. Nej! Ja, man kunde lägga en sån i. Mm. Och weird. Mm-hmm. Vi har järn 4 days, Björn. Nu, and years. Du checkar dem inte. Jag äter ett golden apple här. jag behöver inte det, men jag gör det ändå. Nu fick jag det. Jag fick precis. Absorption och regeneration 2. Ja, absorption två. Heter den, ja. Mm. Du, Björn. Mm. Om ni andra inte följer den här herren Björn, så gör det. Ja, tack. Mm-hmm. Och ni som inte följer Jinx, gör det. Mm. Lämna gärna en kommentar och en prenumeration på oss båda, så blir vi glada. Annars kommer knäckehäxan och äter upp era tår. Legendary lootbag ramlade ner här. Nej, du skojar. Får se vad det är. Ja, ramlade ner en så blev det en lootbag. Öppna och se vad det är. Ska jag öppna? Ja, öppna. Holy smoke! Lägg den... Bara den. Jaha. Jan ankommer den här med. Jag kan inte sluta öppna.
Det var... som man väl, det är som julafton, om man väl öppnat ett paket så vill man öppna alla. Så är det. Men vi säger så i detta avsnittet. Ja, det gör vi då. Så ses vi nästa gång. Ha det bra. Japp. Hejdå! Oh, I will hello. Enter you. Hallå, hallå.